Ja, hejsan. Jag sitter här med Åsa Westerberg igen och vi har ju, jag har lovat att följa upp det här sedan hovrätten där Åsa satt mot näthatsgranskan Thomas Åberg. Vi ska inte ge honom fler benämningar för då blir vi åtalade, men en man som lyckas jaga upp alla möjliga för att tjäna pengar. Men Åsa, jag kommer också lägga den intervju som du gjorde med Håkan Bergmark och Bigander här, Christer Bigander, nere om ni vill veta mer om själva caset där du är ganska utförlig. Men det jag är intresserad av är, hur är läget just nu? För det har gjorts insamlingar för dig, var står du just nu? Ja, alltså tack vare de insamlingarna så vet jag i alla fall att jag kommer kunna få bo kvar där jag bor och inte bli hemlös trots ihärdig strävan av det från extremvänster med deras så här olika myndighetsaktivister. Men jag kanske ungefär har till hälften nu kvar till att kunna betala hela det skadeståndet till den pedofilmisstänkte djurplågaren och till staten. Men det är ju inte över än, för att jag jobbar ju hårt nu för att bygga upp mitt nya företag. Men det är ju inte lätt när man stöter på motstånd från aktivister som sitter på olika myndigheter. För det är ju ganska tydligt, och det har vi pratat om, att det sitter aktivister på olika myndigheter, och så fort du är på fel sida och har fel åsikter så blir du bestraffad. Så att den här vänsterkansen har ju faktiskt spridits överallt, och det är därför det är så otroligt viktigt att vi hjälper varandra. Och, men vad är din vision framåt? Vad önskar du? Vad är det du vill uppnå? Jag ska starta ett nytt företag, en ny salong, och jag hoppas kunna komma igång med det så fort som möjligt, men som sagt det är lite hinder på vägen. Och då behöver man ju såklart kapital, men i och med att jag blev av med min förra salong på grund av Robert Aschbergs och Expos hat- och förtalskampanj, så är det inte så jäkla lätt när man måste börja från scratch, för jag är verkligen på noll nu. De lyckades ju i sitt mål att ruinera mig, men jag kommer aldrig upp, jag tänker ta mig tillbaka upp på fötter igen, så att det är mitt första mål nu. Och sen så kommer jag såklart aldrig sluta kämpa för yttrandefrihet och demokrati, det gör jag aldrig. Ingenting kommer kunna stoppa mig. Jag vet att de tror att de har skrämt mig till tystnad nu, men det har de inte. Nej. Och du har ju också berättat att du har ju en del på fötterna här som du kommer att rapportera om längre fram och göra kanske program om längre fram. Jo, jag har massor med material. Jag ska bara sammanställa det. Och sen är det att man hela tiden måste sträcka bränder i och med att de håller på och de kommer från så många håll och angriper. Alltså varenda dag måste man sträcka bränder. Man hinner aldrig fokusera på alltså, det som är viktigt att kunna starta det företaget. För det är alltid sabotörer som dyker upp. Ja. Så att så fort jag släckte de bränderna, då kommer jag komma ut med ett riktigt smaskigt reportage. För jag har kartlagt hur de här myndighetsaktivisterna nätverkar och hur de aktivt planerar för att förstöra livet för svenskar som inte köper den här vänsterextrema globalistagendan. Ja. Så du har en massa spännande saker på gång. Men vad behöver du just nu för jag att det här ska bli möjligt? Jag behöver stöd. Alltså om folk har möjlighet att donera. Eller om det är någon som till och med kanske skulle kunna ge mig ett privat lån för att finansiera upp salongen, så skulle det underlätta fantastiskt mycket. Men just nu behöver jag i alla fall stöd bara för att hålla mig flytande. Så att allt, alltså många bäckar små, allting räknas. Så allt ni kan undvara, det tar jag tacksamt emot. Ja. Och ni har ju bidragit tidigare, vi har kommit halvvägs ungefär. Och det är ju otroligt viktigt. För det som vi vinner på är att Åsa en stark röst i den här debatten och den grävande journalistik du har hållit på med. Hon är medborgarjournalist och vi kommer ju få se mycket avslöjande framåt, men första steget känner jag är att jag uppmanar er alla, låt oss hjälpa Åsa. Och jag lägger swishnumret här under så att det går direkt till Åsa. Och vi kommer att fortsätta rapportera och du kommer bli synlig när du har liksom kommit upp på den här plattformen och fått fast mark under fötterna. Och det här är också någonting som jag känner är så viktigt, att Thomas Åberg och de andra alltså aktivisterna ska inte få vinna det här, utan det är vi som vinner det här tillsammans. Ja, och jag tror att fler och fler börjar vakna nu, så att om vi bara står på oss, om vi inte låter de här skrämma oss i tystnad, om vi inte viker ner oss,
så då kommer de inte kunna vinna. Alltså, ja. Vi är fler än dem och vi är rätt och vi har sanningen och vi är på den goda, den riktigt goda sidan. Så att ja. Vi, då, om vi bara håller ihop, om vi inte ger upp, så då kommer de inte kunna vinna. Nej. Så jag skulle bara vilja uppmana er, alla som tittar, lite som stort, försök att hjälpa Åsa här nu. Jag kommer själv bidra till Åsa bara för att visa vägen, och vi behöver hjälpa varandra. För det finns så mycket att avslöja där ute, eller hur? Ja, gud, oj. Ja. Det kommer bli många program, kan jag säga. Det kommer bli bara många ett, program. Det är en hel programserie. Ja. Så hjälps vi åt nu, så kommer jag ha mycket gott att se fram emot. Och sen lovar vi också alla som har hjälpt mig, som stöttar mig. Ni får rabatt hos mig sen när ni ska klippa er eller fixa på ägget på min nystartade salong. Så det lovar jag. Ja, men det är helt underbart. Ja, men då håller vi tummarna för dig, Åsa. Tack för att du ville snacka med mig. Tusen tack. Tack alla ni som stöttar mig.